Revona är ett materialtekniskt bolag som utvecklar funktionella, miljövänliga och kostnadseffektiva lösningar som exempelvis eliminerar dålig lukt, gör ytor självrengörande eller desinfekterar ytor. Bolaget fokuserar initialt på produkterna Odor Control för att eliminera just dålig lukt samt DuraClean för att skydda ytor. Samtliga produkter bygger på bolagets unika, mångsidiga och patenterade teknologiplattform Prebona Compotech, som i korthet går ut på att ytan på miljövänliga partiklar av silika modifieras med några få atomer eller molekyler av en aktiv substans för att uppnå en önskad funktion, exempelvis luktelimering. Med oss här har vi Prebona för en liten sit-down, eller nu blev det en stand-up, och vd Patrik Bernstein. Och du är ju relativt ny som vd. Kan du berätta lite om dig själv, din bakgrund och kanske hur du hamnade på Prebona? Absolut. Kul att vara här. Jag har en ganska brokig bakgrund. Jag har jobbat över 30 år i utlandet. 7 år i Asien och sen en stor del av min tid i Tyskland. Men även i USA, England och Frankrike. Så jag har en ganska internationell bakgrund. Det har varit ett antal storbolag. Unilever, Hasbro, leksaksbranschen. Och sen har jag gjort de sista 15 åren egentligen, så har jag jobbat med framförallt tyska bolag som söker tillväxt. Så jag har blivit någon typ av tillväxtkille som man har plockat in för att just få upp omsättning och strukturera upp bolag på ett vettigt sätt. Och sen har jag faktiskt också varit egenföretagare i 9 år. Men huvuddelen av mitt liv har varit utlandet. Om vi hoppar över då till vilka strategiska förändringar du har gjort då sen du tog över som vd här hyfsat nyligen. Alltså det viktigaste var kanske, och det är så här, när man kör ett startup så är det alltid lätt att komma in senare och säga vad var det som inte var optimalt. Man har valt en bra strategi inledningsvis, men den har haft vissa problem, och det är framförallt finansiellt att slå sig in på en marknad om man ska bygga ett eget varumärke. Och det här insåg jag väl ganska snabbt, så att man hade redan börjat till exempel med vår partner Polygene, så säljer vi våran produkt, och de kallar den sedan Odor Crunch och säljer den till textilmarknaden. Och de har kommit igång riktigt bra, framförallt under 2019, och ser en enorm tillväxt i 2020 med vår teknologi. Det här innebär i klartext att vi är ett ingredient brand. Så att vad jag egentligen, det viktigaste och snabbaste och det första jag gjorde var att vi kan inte vara både ett business to consumer och ett B2B, utan vi är ett ingredient brand. Så att vi hjälper andra varumärken att komma upp med bättre lösningar under sina varumärken. Och det är det som är typdefinitionen av ett ingredient brand. Och det har faktiskt öppnat en herrans massa dörrar för oss internationellt. Det andra är fokusen på 2-3 produkter. Du såg att vi kan göra 4, 5, 6, 7, 8 olika produkter. Och man gick kanske ut lite för tidigt med för många produkter. Så just nu kör vi stenhårt på Odor Control, Prebona Odor Control och Prebona DuraClean. Och de här två satsar vi just nu på för att få igång hela omsättningen och köra på det. Sen det tredje är väl, det är just säljstrategin. Det är att bygga nätverk, bygga upp ett distributionsnätverk. Och det har vi lyckats med. Så vi sa stenhårt i samråd med styrelsen naturligtvis, att vi kör Sverige, vi kör Tyskland och sen har vi redan hållit på och jobbat in oss i USA sedan 1,5 år tillbaka. Så de tre är kärnmarknaderna, och de kan jag berätta lite mer om sen. Ja, för nu står vi här i december 2019, och vad skulle du säga om man summerar då 2019? Hur skulle det göras för Prebonas del? Ja, alltså jag tror att på ett sätt kan man vara faktiskt väldigt nöjd och på ett sätt kan man vara missnöjd. Och tittar man på vår försäljningsutveckling så kan man väl säga att vi hade hoppats vara betydligt längre. Vi slogs, och det här har vi kommunicerat i tidigare pressmeddelanden. Vi fick ett stort tillbakslag av Livas konkurs som kom i våras. Och den var en av pelarna för det här året. Så den tog oss ganska hårt. Men samtidigt så kom de här förändringarna, så att vi har på ganska kort tid faktiskt svängt om. Och ibland är det bra att det går dåligt, för då får man tänka till ett extra varv och komma igång man får anpassa sig helt enkelt. Och det tror jag vi har gjort till det bättre, så att nu har vi en väldigt fokuserad säljstrategi. Vi har lyckats bygga upp ett samarbete med tyska Bisterfeld Specialchemie i Hamburg.
Och de har fått ett avtal för 27 länder, så de sköter så kallade DACH-regionen, det är Deutschland, Österrike, Schweiz. Och de kör då plus alla östeuropeiska länder. Så de kör det nu. Och de har precis börjat implementera. Så vi har skeppat de första volymerna. Och de börjar nu träna sina säljstyrkor och det vi håller på med också. Det är det ena. Och det andra är i USA. Där vi har faktiskt jobbat väldigt hårt. Och det är ganska intressant därför att vi har sålt in våra produkter till service companies, facility management companies som jobbar mot publika toaletter. Nu pratar jag om den här igen, alltså odor control. Och det har visat sig att vi är en av de bästa produkterna som finns. Så att vi har faktiskt på en väldigt liten skala, men väldigt image-träktig skala. Vi har till exempel vunnit en competitive bid i Kalifornien i Carmel, där vi sköter de publika restrooms. Och de är jättenöjda med produkt. Så att liksom, den funkar. Och det är det viktigaste just nu. Sen kör vi stora tester på Stanford och på andra lokaler där man behöver de här produkterna. Så att slutanvändaren, facility managers, är väldigt intresserade. Däremot distributörerna, de har ju sina etablerade produkter. Så vi är inne i någon typ av technology change. Så att det kommer bli en push-pull situation och vi kommer framöver jobba med att hjälpa servicebolagen bli tända på vår produkt därför att den funkar och framförallt för att den är miljövänlig. Alltså vi reducerar antal kemi i allt är kemi, men det här är alltså en annan typ, det är vatten och kisel i princip. Så att det där är väldigt spännande. Och för att avsluta USA, vi bygger upp nu, vi ligger i slutförhandlingar med 3 stycken bolag om att få rättigheterna till att sälja våra produkter. Och det är väldigt viktigt att hitta rätt partner, så vi tar gärna lite tid på oss. Sen har vi sålt till USA, till ett bolag som heter AFM, det är ett litet direktbolag. Sen har vi skeppat till Korea, vi har skeppat till Kina, så att vi börjar bredda ut oss step by step. Och i ett av de senaste pressmeddelanden så berättade ni om LH Accelerator, kan du gå in lite på det? Ja, det var en väldigt, väldigt häftig grej. Min kollega Orvar Otterstedt, han pitchade mot de här LH Accelerator. Och jag ska snabbt förklara. LH Accelerator är ett konsortium av 3 av världens största betongbolag. De har tillsammans 1000 miljarder kronor i omsättning. Det är CCCC, det är ett av Kinas största infrastrukturbolag. De driver 850 projekt runt om i världen just nu. Sen har vi LafargeHolcim och det är LH, står för det. Det är ett av Frankrikes största kemibolag, eller förlåt, betongbolag. Och så har vi Sika, ett schweiziskt betongbolag. Och de här 3 har funnit varandra och de plockar ut 12 bolag om året. Och det var över 300 sökande. Och vi var ett av dem. Så att när Orva pitchade så såg det här gänget så såg de att det här verkar väldigt spännande. Så vi har just kommit hem från en workshop, 3 dagar. Som de betalar för oss och vi har pitchat vår teknologi med mycket stort intresse faktiskt. Så här är vi inne nu tillbaka till den här biten som jag pratade om. Nu är vi inne på DuraClean. Och här är det då en chans att kunna jobba mot efflorescens på betong. Vi stöker upp betongen. Vi jobbade fram 15 olika projekt som ska vara klara till maj 2020. Som sen ska presenteras för deras senior management. Så vi har kommit in i en arbetsgrupp här nu och vi hade ju inte blivit utvalda av dem om de inte tyckte att det här var spännande. Ni genomförde ju i höstas en riktad emission och tog in pengar. Vad använder ni de här pengarna till? Alltså en sak var ju naturligtvis Livas konkurs som gjorde att kassaflödet blev ansträngt. Men sen har vi faktiskt också just genom de här förändringarna beslutat oss för att göra en större satsning på marknadssidan. Det tar i att bygga upp en internationell distributionsstruktur ska vi säga och den ska vara klar i slutet av 2020. Sen har vi också fått igenom både BlueSign och Ökotex inom textilindustrin. Nu hoppar jag tillbaka till denna igen. Så den här är alltså godkänd enligt alla omvärldskrav som textilindustrin har. Så att allt det där kostar pengar så att vi har gjort det här, det är väl ungefär de som i huvudsak vad vi använt pengarna till. Ja, och vi står ju här då som sagt i slutet på 2019. Men om vi blickar över 2020, vad kommer ni lägga fokus på? Alltså egentligen är det ganska enkelt. Vi fortsätter det nu vi har lagt. Vi har just haft styrelsemöte och strategin är väldigt enkel. Det ena är fokus på våra 2 produkter som jag har försökt beskriva här i all korthet.
Prebona Odor Control och Prebona DuraClean. Sen är det mitt jobb i huvudsak är att bygga upp ett globalt cellnätverk. Och vi kommer inte försöka ta världen på en gång utan vi tar det piece by piece. Så jag har tackat nej till förfrågningar från Mellanöstern och från Kina just nu. Därför att nu kör vi i USA och vi är ett litet team. Så det är ingen idé att hålla på och jobba på 15 fronter. Vad som är spännande, så kanske jag ska nämna avslutningsvis också. Det som har skett innan jag kom in, det är ett väldigt bra arbete. Vi har alltså en väldigt bra teknologiplattform. Sen har vi jobbat upp en bra produktionsstrategi. Och alltså produkterna är färdiga och produktionsstrategin innebär att vi kan faktiskt tiodubbla vår omsättning. Utan att öka kostnaderna. Och det här innebär egentligen att det som krävs är försäljning, det är volym helt enkelt. Så att, och då blir det väldigt spännande. Det är bra marginaler och får vi igång detta så ska det bli en riktigt, riktigt spännande resa faktiskt. Och jag tycker det är urkul. Ja, jag förstår det. Stort tack för att du kom förbi och svarade på lite frågor och lycka till i framtiden. Inga fler frågor? Nej. Va? Nej, det är bra. Tack ska du ha. Hej.